göra en video som jag har fått ganska många frågor om. Typ den vanligaste frågan på DM på Instagram, det är: hur redigerar du dina bilder? Vad använder du för filter? Vad använder du för appar och för program? Så därför tänkte jag visa er idag hur jag brukar göra. Och jag tänkte att om jag håller den här videon till färg och appar och sånt, så kan jag göra en till video sen om hur man ökar sina följare på Instagram. Gud vad det alltid ska mässas. Sorry, igen. Var var jag? Jo, jag tänkte säga så här att om jag gör den här videon och håller det till typ appar och hur jag redigerar, så tänkte jag göra en till video där jag kan visa lite mer hur man kan öka sina följare på Instagram. För det har jag fått massa tips om nu. Och jag började applicera dem för, ja men det var typ en vecka sedan. Och det funkade verkligen, så att nu har jag börjat öka mina följare på Instagram igen. För det var en tid där det gick ner lite med tanke på hela den där Instagram-algoritmen och allt det där. Men nu har jag fått massa tips om hur man kan göra för att öka sina följare. Så det tänkte jag kanske göra en till video om. Men det beror på hur många tummar upp jag får på den här videon. Så får jag mer än 50 tummar på den här videon, då kan jag göra en video där jag visar hur man ökar sina följare. Så nu tittar jag upp. Okej, men vi kanske ska börja med videon då. Det kan hända att jag får kolla ner lite här, för att jag har min mobil här. Och jag behöver ju den för att kunna visa er hur jag gör. Så bli inte ledsna om jag kollar ner lite här. Så ska vi se. Här har jag då en liten mapp där jag har de apparna som jag brukar använda. Och det är VSCO, det är InstaSize, Snapseed och Unnum. Jag brukar börja med att gå in på VSCO. Och så letar jag fram den bild jag vill ha, den här då. Så. Som ni ser här då så är den ganska mörk. Så då vill jag ljusa upp den. Så att jag brukar använda antingen filtret HB1 eller A5. Så brukar jag se lite vilken som passar bäst. Men just i den här bilden tycker jag nog att HB1 lyfter upp bilden lite mer. Så brukar jag ta den och brukar jag se lite så här, ja, men hur mycket tycker jag ska ta. Alltså hur ljus ska det vara. Och det är inte så vanligt att jag brukar ta plus 12. Men just på den här bilden tycker jag nästan att plus 12 blir finast. Så då tar jag den. Och så trycker jag på save. Och så går jag in där och save to gallery. Så. Sen går jag tillbaka här och går in på InstaSize. Och så väljer jag bilden här. Går in på foto. Så väljer bilden och här finns ju då hur många olika filter som helst som ni ser. Jag brukar typ kolla lite beroende på hur fotot är. Så det finns inget sådant filter som jag tar och typ alla gånger. Ett av mina favoritfilter är Aria. Och som ni ser så blir den ganska ljus, så ljus vill man ju inte ha den, utan du kanske drar ner den till kanske, ja men 26 kanske. Så. Och sedan så kan man även gå in på lite andra inställningar här. Till exempel kan man välja kontrast. Och då kan man ju se, oj det blir väldigt mycket kontrast. Det blir väldigt lite kontrast. Men jag gillar när det är lite kontrast ändå. Så kanske 3. Så går jag in på skärpa, kan vara kul. Så här mycket vill man ju absolut inte ha den. Det är alldeles för mycket. Och det här är ju ingen skärpa. Alltså kanske brukar jag ta på kanske 5 där. Och sen så kanske jag tar... Skuggor är alltid bra, för det är ju att det svarta blir lite svartare. Jag tar kanske 3-4 där. Så, och sen så sparar jag här. Sen brukar jag gå in på Snapseed. Det här är många steg alltså. Men Snapseed, öppna kortet här. Där har vi den. Och då brukar jag inte välja något filter här faktiskt. Utan det jag brukar använda här är penseln. Och så väljer jag exponering. Området här lite ljusare, så att det liksom ljusar upp bilden. För jag tycker det blir en finare kontrast här i feeden. Och trycker man på ögat här, som ni ser här. Då kan man se hur man har fyllt i. Så då kan man även ta och sudda bort här om man... Så här, jag vill inte ha det som vitt på ansiktet. Inte på den. Utan den jag egentligen vill ha vitt på är allting runt omkring. Så... Ser ni där? Det blir ljusare. Och ibland så kan jag även då gå in och göra det igen. Så att jag gör det kanske 2 gånger. Eller så många gånger som det behövs. Gud. Allt är nyser. Jag flyttar den dit. Så. Och så kan jag ta kanske lite mer här. Nu kanske det blev alldeles för mycket, känner jag. Och tillbaka. Men så kanske jag tar 7 då. Men det blir ganska bra.
kollar jag ögat. Det vill jag inte ha på mitt ansikte, men så. Ser ni ännu ljusare nu? Och sen så kommer jag faktiskt gå in igen och göra lite här bara. Ser ni där? Där. Där vill jag ha det lite ljusare och även där. Så! Ja, och sen så trycker jag på exportera och spara. Och sist så går jag in på Unnum. Och det är en app där man kan... Det är en app där man kan planera sin Instagram-feed. Och den här appen lärde jag mig också då för en vecka sedan. Så jag är ganska ny på den här. Men den är svinbra om man vill planera sin Instagram. De här som ni ser har små Instagram-tecken på. De här bilderna har jag lagt upp då. Och de här bilderna här uppe, till exempel den här har jag lagt upp där bort den. Så, och de här bilderna som är här uppe. Det är sådana bilder som jag inte lagt upp men som jag planerar att lägga upp. Och hur man planerar feeden och sånt, det jag lärde mig för en vecka sedan, som jag börjat applicera nu. Det tänker jag att vi kan ta i en annan video. Utan nu fokuserar vi bara på ljus och så. Så då lägger jag helt enkelt in den här bilden. Så. Och där kommer den. Den. Och som ni ser här då så har den en vitt här på sidorna och det vill vi ju inte ha. Det är bara för att den har blivit så sen någon app där. Ska se. Tar jag free. Så jag så. Så. Och det jag brukar göra här då det är att kolla liksom hur den passar in i feeden. Den här bilden som är här med frukten är den ska egentligen inte vara här för den är för att jag gjorde ett tips igår. Så jag ska komma ta bort den ikväll så att då kommer feeden vara så som de andra bilderna är här. Så då kollar man så att den passar in. Men jag tycker att den har lite för mycket blått där. Vid fönstren och vid dörren. Så brukar jag gå in på inställningar där. Och så brukar jag ta loading. Hallå? Det är typ den segaste mobilen ever. Måste byta den snart. Okej. Brukar gå in på den. Saturation. Och så brukar jag ta minska den lite. Så här blir det svartvit och så här blir det väldigt mycket färg. Så jag brukar ta kanske lite minus där. Men så kanske. Så kollar jag så att den passar. Och yay! Så! Då har jag den där. Och sen när jag då vill lägga in den så tar vi det. Kan vi se hur man gör en annan gång. Men nu ser man att den passar med feeden. Och att färgerna sitter som en smäck. Så där får den vara. Och nu ska jag visa er före- och efterbild. Kan vara kul att se. Så här kommer då förbilden. Och här kommer efterbilden. Så som ni ser då så tycker jag att det blev jättestor skillnad. Och det gör ganska mycket för feeden. Och man skulle kanske kunna dra ner lite på de olika apparna. Men grejen är att jag bara lärt mig att göra så här. Och jag behöver typ varje funktion i varje app. Jag vet att även vissa använder Facetune för att göra det vitare. Jag har ju inte den appen. Så jag använder Snapseed då istället. Så det kan man ju... Om man redan har Facetune och har betalt för den så kan man lika väl använda den. Men jag har ju inte det så då använder jag Snapseed. Så ja, jag hoppas att ni gillar den här videon. Och om ni vill att jag ska göra en video om hur man ökar sina följare på Instagram så behöver jag 50 tummar upp. Så tumma upp nu så att jag kan få göra en sådan video också. Ha det bra så länge. Hejdå!